Min bild av tapetseraryrket innan jag började här var väl kanske mer lite det som utbildningen gick ut på också, att det var äldre möbler, äldre stoppning som man skulle göra om. Men sen då när vi fick gå hit på studiebesök så öppnades väl lite en hel ny värld. Jag visste faktiskt inte om att det fanns en industri med just nytillverkning av möbler. Det var lite som en aha-upplevelse att det faktiskt gjordes. Jag hade en släkting som berättade att hon pluggade till tapetserare. Och jag hade väl inte riktigt hört talas om det yrket förut. Och blev lite intresserad. Och var ganska trött på skolan och plugga rent teoretiskt. Och ville prova att jobba mer praktiskt med händerna. Så då började jag på en tvåårig utbildning till tapetserare. Jag tycker att det är roligt att se att det man gör blir bra. Att man ser resultatet ganska direkt, det man gör. Alla tyger beter sig olika och det är ju många olika tyger på alla olika möbler vi gör. Så det är lite utmaning. Det är svårt framför allt när vi gör grejer i kanske skinn och konstläder, för då finns det liksom inte så mycket utrymme för att göra fel. För som i sömnaden, om man syr fel så blir det hål i tyget. Eller i skinnet då, i det här fallet. Och då är det ju hål där. Tyg går ju oftast sprätta och göra om. I skinn är det lite mer, det är en chans man har. Här är sömnaden och hit kommer tygerna från tillskärningen. Vissa tyger överlockas ju för att de inte ska fransa sig när vi syr ihop det. Och då blir det en sån här söm. Till skillnad från en vanlig symaskin som man har hemma kanske, så är ju den här väldigt mycket kraftigare och starkare. Man ska inte ha fingrarna under pressafoten. Då klämmer man sig ordentligt. Sen går de ju väldigt fort också om man vill. Just tapetserare är ju ett ganska dolt yrke, vilket är väldigt tråkigt. För att det ger ganska mycket. Ja, just själva skapandet, även om det är en industri där vi gör möbler, så sätter jag ju ändå min prägel på möbeln. Det är jag som gör den, det är jag som syr den, det är jag som har gjort den, vilket jag är stolt över. Och det känns bra. Det tror jag att många fler skulle kunna göra. Så folk borde prova på det här. Jag blir nog mest stolt över att det faktiskt är ett hantverk som ligger bakom. Att den inte bara trycks fram. Det är mycket känsla. Och att få till den där kvaliteten och den finishen som man är riktigt nöjd med, då är det roligt.